Nytt bolag ska in på börsen. och Innan man tecknar då vill man ju veta vad är det är för bolag. Så därför har vi med oss det nya bolaget som är Kind of Brave och deras vd Christian Kronegård. – Välkommen. Ja, men, tusen tack. och Jättekul att få vara här. Som med alla bolag som är nya, ge oss en hiss pitch. Vad gör ni? Vi är ett modernt spelutvecklingsbolag. Eh, bolaget består idag av fyra studios. Eh, en studio, lite större, som heter Windup Games som drivs då av Martin Salin som står bakom bland annat kreatören till Unravel-serien. Och sen hans två branschkollegor Henrik Söder och Jakob Marklund. Tillsammans bildar det här en grupp som är snabbfotade, agila och är hungriga på att släppa riktigt bra spel till marknaden. Och när vi säger spel, då pratar vi gaming och inte gambling? Liksom. Nej, vi pratar dataspel, och som med sin tur också sedan portas till bland annat konsol. Nu gör ni så att ni listas, tar in kapital. Vad är syftet med det? Vad ska ni använda pengarna till? Men pengarna ska användas till lite olika saker, men självklart färdigställa kommande koncept och spel. Vi har även spel i portföljen idag som är släppta, som vi ska jobba vidare på med och med marknadsföring. Spelen är där, men ni behöver bara marknadsföra? Exakt, för att få de, de är där, det är marknadsföring, portning bland annat. Och sen tittar vi också då på opportunistiska förvärv. Och när du säger portning, du menar att spelet från data ska gå till konsol? Också. Exakt. Så att man vidgar marknaden utan att det behöver vara någon extra jättemycket arbete? Ja, men exakt. Det, är klart. det krävs en del arbete, eh, såklart. Men eh, jag menar, det stora är på plats, spelet är på plats. Eh, ja. Där kanske marginalnyttan är högre än marginalkostnaden, så då gör man det. Ni, du har, nämnt, ni har några viktiga nyckelpersoner. Berätta lite om dem. Ja, men, eh, absolut. Eh, och där har vi då just Martin Salin som, är, som leder Windup Games eh, kreativt och vårt oannonserade flaggskeppsprojekt tillsammans med branschveteranerna Henrik Söder och Jakob Marklund. Och, nej men det är väldigt kul. De här tre grabbarna har jobbat ihop i dryga 15 år och har släppt många spel tillsammans. tidigare. De har ett bevisat track record och har sålt spel tidigare i miljonupplagor. Så att vi, vi, känner att vi har otroligt bra förutsättningar för att kunna leverera riktigt bra spelupplevelser till marknaden. Och för att inte tappa dem... Så, jag utgår från att, att de äger en andel av bolaget, så att alla har Exakt. skin in the game. Ja, men det, det, kort och kan man väl säga nu innan emissionen så kontrolleras 45 av ägandet från styrelse, ledning och personal. Eh, varit av då den här trion tillsammans med Alexander, som är studiochef, eh, äger ungefär 20 procent tillsammans. Så att, eh, det finns ägarintressen eh, från eh, även våra medarbetare. vilket jag tycker är otroligt viktigt och kul. Och du själv har också aktier i. Exakt, jag äger också. Jag är också inräknad i de här 45. Okay. Eh, om vi då går vidare till eh, affären. Du har nämnt ett eh, flaggskeppsprojekt. Alltså Det är ett stort spel ni ska släppa. Var, varför är den just flaggskeppet? Jo, med men, eh, är eh, ja, men det är just att eh, de här personerna... Eh, Kreatörerna och som jobbar med det här det spelet idag, det är vår största studio. De är totalt 23 personer uppe i, på Windup. 23 personer som är otroligt hängivna och otroligt duktiga. Var i Sverige är det? Uppe i Umeå. Umeå. Okay, så ja. att, eh, men, och, och vi är ett Umeå-baserat bolag, eh, så att, eh, vilket är mycket roligt. Sen har vi ju då, eh, långt gångna förhandlingar eh, kring förlagsavtal och framförallt allt då vårt flaggskeppsprojekt. Det är ju förhandlingar och dialoger vi har haft i snart nio månader där vi börjar komma till ett avtal snart, förhoppningsvis. Och när man pratar om förlag, så att man utvecklar spel det kostar en massa pengar. Sen når man en milstolpe när man kan börja förhandla och se att spelet funkar och så. Den har ni passerat. Exakt. Och därefter så kommer förlaget som kommer hjälpa er att distribuera, betala en <här> summa i förskott, men för det får de en andel av eh, framtida försäljningar. Yep. Så so basically, ni sänker risken med lite avkall på potentialen i försäljningen. Exakt så, kunde inte sagt det bättre. Eh, och det är väl egentligen ett sätt, eh, vi, så vi vill jobba. Även med andra koncept som, som eh, vi planerar att komma ut med längre fram såklart. Att vi i ganska tidigt skede vill ta upp de här dialogerna och riskminimera att göra det här tillsammans med en i dagsläget, så om man kollar historiskt, så är ni, fort, är ni inte lönsamma ännu. Nej. Kommer det här förlagsavtalet, som ni ser är på väg att komma inom kort underlätta mycket, lite, eller hur ser det ut? Jo, men det, är klart, det kommer ju att vara en, en, en stor inverkan, såklart. Förhoppningsvis. Nu har vi ju inget avtal på plats. Men, men det, det som krävs för att liksom säkerställa och slutföra projekten vi har så att det, kommer ha, det kommer förmodligen att ta oss till kassaflödesneutralt och potentiellt lönsamma. När det kommer till spel så vet jag att ni, även, förutom den här studion i Umeå även har gjort några förvärv. Är inte det liksom en tid när det är svårt att få in liksom kapital och man är orolig? V vad är tanken? Nej, men vi, vi kommer vara extremt selektiva. Vi, alltså, vi känner oss väldigt trygga med den portfölj vi har idag. Det vill jag vara noga med att noga poängtera. Gör vi förvärv, då ska det vara förvärv som är opportunistiska som vi kan förvärva in till en, en, en bra peng och som vi kan tjäna pengar på ganska snabbt. skulle jag säga. Kan du nämna någonting, om någonting ni gjort senast? Ja, och precis så gick. har strategin varit när vi förvärvade in då det gamla som var Kind of Brave då då, när vi köpte de här tre studiorna i Uppsala och den här förlagsverksamheten. Det kom vi över till en ganska förmånlig slant där vi kunde slutföra och leverera de här två oau som, som man hade kommit extremt långt med. utvecklingen. Man hade investerat dryga 60 miljoner kronor i dem. Så att Vi köpte det, vi färdigställde spelarna och så lanserade vi spelen nu i mars. All right. och när det är så att ni pengar, Hur mycket var en billig peng? Drygt en miljon. Så De plöjde ner 60 miljoner, ni köpte upp det för en miljon. Ja, men det är optimistiskt. Det, är, det, är det här är, det är spel. Har de släppt spel? Också? De är släppta. De finns båda spelen på Steam idag. Och det man kommer fokusera på going forward nu det är att se potentialen till eller, portningsarbete, extern marknadsföring, bland annat. Ja, helt enkelt få in det på konsol och marknadsföra. Okej, okay. och om du blickar framåt, vad förväntar du dig att ni kommer stå om två år? Ja, men vi kommer befinna oss på en otroligt eh, spännande plats i och med att vi kommer då ha lanserat vårt flaggskeppsprojekt. Eh, det ska ju bli otroligt spännande att se hur det tas emot. Har de skulle jag säga, de bästa förutsättningarna för att kunna, kunna sälja Koppis i miljoner lager, Men eh, Det återstår att se. Eh, jag tror också även att vi kommer ha gjort eh, ett, en och annan bra eh, affär i form av operativa förvärv. Så att jag tror vi kommer vara ett lönsamt bolag med positivt kassaflöde bland annat. Vi ska ändå nämna att det är Units man tecknar i den här emissionen. Förklara vad Unit är. Uniten består av tre stycken aktier och två stycken teckningsoptioner som är vedlagsfria. som kommer med i det här paketet helt enkelt. Och de kommer även noteras. Kort och gott täcker man 1000 units, då får man 3000 000 aktier plus mer därtill, deklarationer. Ja, det var inte mer komplicerat än så. Nej. Du, Christian Kronegård, tack så mycket för att du var här. Tack så eh, och Stort lycka till med noteringen. Stort tack. stort tack. Ni som är nyfikna på att teckna Kinderbrave of på Nordnet, följande är villkoren. Det är units som vi har gått igenom och varje unit består av tre aktier. En unit kostar 15 kronor, så det blir ungefär 5 kronor per aktie. Minsta täckning är 400 units, det vill säga 6 000 så Det är minimibeloppet. Täckningsperioden stänger 21 maj. Så man har fram till och med 21 maj att svara. Det är även så att 21 maj 2359 är deadline för att pengarna ska vara inne på kontot som man vill teckna ifrån. Så har man valt ett ISK och teckna ifrån så ska pengarna vara inne på det ISK-kontot senast 21 maj 2359 för att vara med i noteringen. Och Dessa är villkoren. Stort lycka till!